Goedendag, beste kijkers en zoekers van verborgen waarheden. Welkom terug op dit kanaal, waar we samen de sluier oplichten die onze moderne wereld scheidt van de rijke, raadselachtige tradities en geloven van weleer. Vandaag duiken we in een dag die op het eerste gezicht onopvallend lijkt, maar die, zoals zoveel diepe wortels heeft in het oude volksgeloof en de onverbiddelijke cycli van de natuur. Stel je eens voor, de laatste, zwoele adem van de zomer wordt langzaam maar zeker vervangen door de frissere, onstuimigere zuchten van de naderende herfst. Bladeren beginnen te verkleuren, de avonden worden langer en een zekere melancholie daalt neer over het landschap. Dit is 2 september, een dag die in veel moderne kalenders misschien ongemerkt voorbij gaat, maar die in oude tijden werd gezien als een kantelpunt, een moment waarop de sluier tussen onze wereld en die van de geesten en de voortekenen dunner wordt. Een dag die wij vandaag de naam geven van de Dag van de Fluisterende Wind. Deze dag is geen groots gevierd feest met uitbundige processies of luidruchtige markten. Nee, zijn betekenis is subtieler, meer ingetogen en daardoor des te krachtiger. In de christelijke traditie wordt op 2 september de herinnering geëerd aan enkele heiligen, zoals Salomo de Trerte van Constans, een bisschop wiens wijsheid en bestuurlijke kwaliteiten werden geprezen, of de Zweedse non Ingrid van Skänninge, die bekend stond om haar vroomheid en liefdadigheid. Hoewel hun levensverhalen inspirerend zijn, hebben ze zelden directe, wijdverspreide volkstradities in Nederland voortgebracht, die specifiek aan deze datum zijn gekoppeld. De ware essentie van 2 september, zoals die in de volksmond fluisterend werd doorgegeven, ligt dieper in de aarde en de lucht. Het is de overgang van de overvloedige zomer naar de voorbereiding op de winter. Hangnam wou angainai karan toklai kung hautong hokong lau kwa chuti chochi min wakachan hung lietsi. Hangangweja hising shong mauje manglai joklap tudo. Dula motsukien lichsukanjai. Nova mangi ingyatam leer so sakwelong bij het on. Suketa loi ho fukaku. Nunki noichen tang by emlich. Kau chuyen sang mot siu kong kian kats. Huyen au vajai kam jong hon. Dula kau chuyen vajai hiu mukken. Lien botat. Motrong mooi jai jitu chua juk fatih kamauni. Muchkin lien won la kong kwa batan je. Soki batan te kwa jui. Muchkin lien tutan chin kwa wako juuch fep tan tong. Ngai dung matwik wan sat. Thie me min. Jang chuko hin trong chon jan angus ati. Piki kan song, batan che jan gain hiung ge pat, kong tin tam bao, pipong chung tang, wa rat tam lam, muskin len jau jun wo chung kitai me bi jo alam nga kui, tan hin teu tui, song shao, joy Katrin mien, voilong hiu tau tot bat, ngai dung tan tong mang kum suong dang me, hung bat kom wa cham bao mieng bat tan jelin bien tan hong, kong den au nuot juok, kwa jau khova bat luk, muchkien lien drove bak, woi juts bat, Ngai hoi juts vat lam te nau je ku me chui ken ko. Juts vat deirang ng hiplut kwa ba tan se kwa nang. Kung mot san han no ko de ku juk, du san tong kwang jai jen jau. Ti kusuk man hop lai kwa chutang moi fuang trong ngai ram tang bay. Kio vua man ha, ket tuts basangan ko kit ha. Tap trung nang luk tu tap tan, din han hat. Moi ko jukong juk se hoi huang vaku votlin hon bat han se. Juk fat day makikien lien som swale vat kung duong chutang wao ngai ram thang bay van ho kung tu chai mamin ngai mo juok siyo thwat. Mukakien lien lam theo loi fat day wao ngai ram thang bay wai suk chat tri kwa shum thang. Bathan sha jathwat koi kan nga koi watai sin wao koi lan Motai nuok, nuoke tuong biu trang chokem shuk vatim tuk. Nuoch strong, chayam jem kote ladau hiuk wasutan lok bine shien. Nuosh juk chaisiet song long kote laken bau wen hung sao tron kwok song en hung jem suk tiokuf jong dang trau huak sukwai fakwothwi kwai. Hoi kan dan kijile kan song nuok tron hung ngai nei. Monte lua. Lua gehemmerd. Lua chailong rukeron hong kong gai he kote la dau hiu kwa nim chamme. Susang to hok sutan tai. Hung neu monte lua chain ha chairong gai huang loan. Jula kan bau we sumat mate in chung jot huak n hungra koroilon sap sai jen. Botai trekong hoa chung la lang thang. Jai ko de la biutung kwan hung ko hon jang tim kem su kiup cho huak su kwan tam. Nu trong mo ban kam tai tong shot. Hai lam le kong duong kau seo sho ho jetik fok juk. Jung shua joy hai so hai mot kashtiu kuk. Nhung ngoi sin ra trong ngai nei nhung ngoi mai man sin wao ngai du thang nai omut ngai gyao thua giwa hau khi jo klap wa nang luang tam
lin kwa thang bay thung mang trong min hung jak chem tin kach was hupan jach piet holan hun goi ko tin tan yo nok so sak mang trong min hangem to haudan tok man hliet tin cash chok lap ken kuong hung de teng kwat fuk truk khu khon hoko ichi man heme kanang long chau bam sin wakat khau tu do kong bang tun hien tuan huang kwa tang bay English hukung ko de ko mut de kyo noi dam fung fu hai kam bon hung jieu huyen bivatam lin huko de ko druk yak stot de dan kam nan jogen hung nang luang bo hing sung kon tricky huko de ko mut chut ram tu sunengi sau sak feiten kia kok joy wakai chet wevan men hot hung gap heu ko hoje de hien band han just bet trunkas lin wuklin kwan jen kong jong so hoi huak seng tu Kon lai ong pa tu tien kachvitan lin tojia hom nei langai nangai amlich dai jashi jachina kon shimbai to long thain kin khamoi kat ko hon inga ki wan hon let si voden nhung vongling kong noi nuang tu ave to huang levat kin mong chasvin han le chud long than siu thwad ve koilan jung kwai fang goi trangian nam mo adit chafat sau ki tuk hien tuet joy kong mang jo kong ko hon baun ha sau ki jan kong hai boji hoak che chongoi katsudung ne okan jo ang kong ko hon tuong kong jo okan Dieu nai jam baurang keslin hon jan han juoch levat vasikong tayo vaun haban 3 le vulan by to long hiu thao hentenim much jich bau hiu kong on chame ongba to tien kau shongoi song George bin an man koe wangoi jan kot juok siu tuad ve choilan nhungi kan chuan bi hua hong jo kai au cho chame kon song hua hong trang cho chame jan koat bua an chaitin soan levat kong duong chua chien nutin kong juk huang hoa trai kai hinau ba lam hu de nau holevu lanchin tuk la ram tang be hung ting dan hiu thau ko de jok de hin trong suot tang hoi dan toi gian tam hoi cham sok chame new chame chiang kwat hoi chi chua lam le kau siu dang huang hoa bang ko te to chen bi mut mam kong chai tain ha tren ban thu gia tier moi to tin be to huang wang wen kau chu ho jok siu thot sau ki tu chi hien tu tri long hiu sau kong chi trong tang wulan ma trong suot kuok chui wulan la dip chen hatch ho shung ta vet reichen hiem wat tin yeu twong joy foi gya jin kosh tap hong gya tien ba ko nguyen bin on mush chish twong ho va ket noi go de tien ko mong su fu ho chi chok ho chu gya jin hongi kan chuan bi hong ho toy trai ke nok sar voor de shootbank wordt je aan zich wat het in Nico. Hau kwa Gap Fanray tien bak hautan de biben tat bifunglina Theo Joy tran habon chuyen noik shaun goi kach gaigo kaiver trong sang bay kinang luang time linan hai kam victauran hung nang luang teu kuk nu tran kai noi shau mang mo se tu hut hung jiu kong me man vakat mo klin koi pa hei giu tam ting noi loi hai Egypt hau kwa kai mat hoa ki ya jin tu hut nang luang teu kuk kong vis kong thuan loi doi kem kai lien kwan chen kuok song thu wong ngai vakat kwet jin helong han chi hoi kong sai dung mo ban ha jait kai truong koi hoi thang bay George ko la thang kong me man je tu king catch kong viet strong jai just bet len hung vis mang ting koi shau tan gian tin rang viet nei de kap truk trak kong sun se kutan kong was ham chimangai wan shui lau dai hau kwa kong vis kong than kong kap rui ro ha utai ton kwa hon han kong han po kong gatok lamjep kwan hiu utsu kwan nem chu rang katok trong thang bay ko de kin duong hi bi hau tun de biam ki kem haup gayan hong jen suk koi wa van me tu kong fai la kam ki tu et joy nung hion goi van chon tran lam jio nai hau kwa suk koi sui giam de kap sui seo nang luong yu kong la het goi ten hau tu teng bau jem khuya vitsenai ko de boting tu hu chu chui kwa catch phong lin hok him ban bi hm shi bi goi ten dan jen hong jiu khong mai hau kwa bi phong lin kwai fa kap chuyen la de biget mi huang lon tran lam fo gong huat chuvat bang san su kong vakas wat dung de vol fuang juak shola noi trungu kwatlin hon hoas mang india cheket juvu fish lambo chung trong thang by ko de bao hiu gm go su juvu tronkas moi kwan he huach tailok hau kwa
Det sägs att hon under sina pilgrimsfärder upplevde gudomliga uppenbarelser och kände en stark kallelse till ett liv i hängivenhet. Hon vittnade om en andlig eld som brann inom henne, en önskan att tjäna Gud och sina medmänniskor på ett djupare plan. Efter att ha återvänt till Sverige och trots sin adliga börd och de förväntningar som fanns på henne valde Ingrid att avsäga sig världsliga lockelser. Hon grundade Sveriges första dominikanerkloster för kvinnor i Skänninge, en plats som snabbt blev ett centrum för lärdom, bön och välgörenhet. Som priorinna ledde hon klostret med visdom och ödmjukhet, och hennes personliga fromhet inspirerade många. Många mirakler tillskrevs Ingrid under hennes livstid och efter hennes död. Det berättas om hur hon genom sina böner kunde bota sjuka, lindra lidande och ge tröst till förtvivlade. En särskild legend förtäljer att en brunn vid klostret efter hennes förbön började ge vatten med helande egenskaper. Människor vallfärdade till Skänninge för att söka hennes hjälp och vägledning. Hon blev en symbol för andlig styrka, en kvinna som, trots att hon levde i en privilegierad värld, valde en väg av uppoffring och tjänst. Hennes liv är ett vittnesbörd om att sann rikedom finns i själen, inte i materiella ägodelar. Efter sin död blev hon värdad som ett helgon, även om den formella kanoniseringen dröjde. Hennes reliker vilar i Skänninge klosterkyrka, och hennes minne lever kvar som en källa till inspiration och beskydd, särskilt i tider av osäkerhet och övergång. Det är en påminnelse om att även i de tystaste av dagar kan kraftfulla skydd finnas nära till hands, om vi bara vet vad vi ska söka. Långt innan vi talade om helgon talade man om tecken och varsel i naturen. Denna dag, när hösten börjar smyga sig på, är särskilt rik på sådana tecken. Här är några att hålla ögonen på. Några av folkets olycksbådande och lyckobådande tecken och företeelser. Vädret. Om den 4 september är ovanligt kall och blåsig spår det en tidig och sträng vinter. Naturen ger oss en förvarning om att förråden måste fyllas på i tid och att värme och skydd bör förberedas minutiöst. Om dagen däremot är oväntat mild och solig förutspås en lång och behaglig höst, vilket ger gott om tid för sista förberedelserna inför kylan. Ett sådant väder kan också tolkas som ett tecken på lugn och välstånd under den kommande månaden. Regn och dimma. Ett lätt regn eller morgondimma denna dag anses ju vara ett gott tecken för skogarnas tillgångar. Det bådar ett rikligt svamp- och bärår, speciellt för lingon och blåbär. Men ett ihållande piskande regn kan tyda på att spannmålsskörden kommer att drabbas av fukt och mögel, vilket leder till förluster. Man sa att dimman som lägger sig är som en slöja som döljer rikedomar. Vindriktning. En vind som blåser från väster anses bringa tur och goda nyheter. Den bär med sig löften om välstånd och framgång. Om vinden däremot kommer från öster var man tvungen att vara på sin vakt. Den östra vinden ansågs föra med sig sjukdom och olycka, och man stängde då fönster och dörrar noggrant för att inte släppa in dess dåliga inflytande. Djuriakttagelser. Om flyttfåglarna börjar samlas och dra söderut ovanligt tidigt är det en klar indikation på att vintern kommer snabbare och blir kallare än vanligt. Ekorrarna är också goda spåmän. Om de frenetiskt samlar nötter och frön denna dag är det ett säkert tecken på att en hård vinter väntar och att det är klokt att följa deras exempel och säkra egna förråd. Att se en flock korpar flyga i cirklar över en gård kan vara ett tecken på kommande förändringar, både goda och dåliga, men kräver vaksamhet. Spindelnät. Rikliga, daggbeströdda spindelnät på morgonen den 4 september spår en lång och vacker höst. De har en naturlig förmåga att se detaljer som andra missar och att förstå komplexa samband. Deras tankar är ofta djupsinniga och de har en förkärlek för filosofiska funderingar. De är praktiska och jordade, goda problemlösare som inte räds att ta sig an utmaningar med logik och tålamod. De har en stark inre kompass och en utpräglad integritet. Och samtidigt besitter de en stark intuition och en känslighet för subtila energier. De kan ofta förnimma stämningar och outtalade sanningar omkring sig, vilket gör dem till empatiska och förstående vänner. De är lojala och beskyddande mot sina nära och kära och sätter familjen högt. De kan dock tendera att överanalysera situationer och ibland dras till en viss melankoli.
De kan också vara lite reserverade och behöver tid för sig själva för att reflektera och ladda om. Deras öde är ofta att bli vägvisare, förmedlare av kunskap eller helare. De söker sanning och rättvisa och är ofta drivande krafter i att skapa harmoni och balans i sin omgivning. De har en förmåga att se bortom ytan och att finna skönhet och mening i det fördolda. Dagens namnsdagsbarn. Den 3 september firar vi namnsdag för Justus och Yngve. Justus, ett namn med latinskt ursprung, betyder rättvis eller rättfärdig. De som bär namnet Justus sägs ofta vara personer med en stark moralisk kompass som strävar efter sanning och rättvisa i alla aspekter av livet. De är principfasta och ofta respekterade för sin integritet. Yngve är ett gammalt nordiskt namn, en variant av guden Yngvi, ofta associerad med fruktbarhet, välstånd och en stark koppling till jorden. Namnbärarna sägs vara jordnära, stabila och ha en god hand med både människor och natur. Nu låt oss dyka in i de ärevördiga traditionerna och ritualerna som hör denna dag till. Dessa handlingar är inte bara meningslösa gester. De är medvetna försök att interagera med de krafter som omger oss, att säkra välstånd och skydd i en tid av förändring. BF. De ger värme och näring, symboliserar överflöd och är en förberedelse för att bygga upp styrka inför kylan. Grytan representerar gemenskap och att samlas kring elden. Men med kunskapen om vad som ska göras kommer också förståelsen för vad som absolut måste undvikas. På de fördolda slöjornas dag är vissa handlingar strikt förbjudna, då de kan locka till sig olycka, motgångar eller till och med öppna dörrar till det okända. Ignorera dessa varningar på egen risk, ty konsekvenserna kan vara långvariga och svåra att åtgärda. Dagens strikta förbud. 1. Inte sopa ut gruset efter mörkrets inbrott. Att sopa ut smuts eller grus från huset efter att solen gått ner på den miljön. 2 september ansågs vara en allvarlig försyndelse. Anledningen är att man trodde att man då sopade ut lycka, välstånd och god hälsa ur hemmet. Samtidigt, genom att störa marken efter mörkret fallit, riskerade man att bjuda in ondsinta andar och negativ energi över tröskeln, vilka kunde slå rot i hemmet och orsaka otaliga problem för de boende. Man stängde dörrarna mot det okända, inte öppnade dem. 2. Inte låta dörrar stå öppna. Att lämna ytterdörrar eller fönster på glänt under en längre tid denna dag, särskilt under skymningen, var strikt förbjudet. Det troddes att öppna dörrar inte bara bjöd in oönskade gäster från den mänskliga världen, utan framför allt gav fritt inträde för illvilliga andar, sjukdomar eller lånade värmen från huset för den annalkande kylan, vilket kunde leda till fattigdom och lidande. Man skulle vara noga med att stänga igen och säkra sitt hem. 3. Inte låna ut salt. Salt har sedan urminnes tider ansetts vara ett kraftfullt skyddsmedel, en barriär mot ondska och en symbol för renhet. Att låna ut salt denna dag var som att låna ut en del av ditt hems skydd. Inte fälla träd i onödan. Gamla och respekterade träd ansågs vara portar till den andra världen och bostäder för naturandar. Att fälla träd i onödan denna dag var att störa dessa andar och riskera att dra på sig deras vrede. Dessa kunde resultera i dåliga skördar, sjukdomar bland boskapen eller oförklarliga olyckor för den som var nära den naturen. Varje träd hade en själ och ett syfte. 9. Inte vandra ensam i skogen vid skymning. Under skymningen, när dagen övergår i natt, ansågs slöja mellan världar vara särskilt tunn. Att vandra ensam i skogen under denna tid på den stående september var extremt riskabelt. Skogsrået, huldran och andra skogsväsen sades vara extra aktiva och kunde lätt leda vandraren vilse, förtrolla dem eller till och med fängsla dem i sin egen värld. Låt dig inte lockas av röster eller syner i skogen. 10. Inte svara på röster när du är ensam. Om du befann dig ensam och hörde en röst som kallade ditt namn eller en bekant stämma som verkade komma från ingenstans, var det strikt förbjudet att svara. Detta kunde vara Michevus andar som försökte lura dig, imitera nära och kära för att få dig att sänka garden och därigenom få tillgång till ditt skydd eller leda dig till farliga platser. Var vaksam och förbli tyst för att inte ge dem makt över dig. Må ni vandra med insikt och respekt för det fördolda och må er höst vara fylld av välsignelser och beskydd.
På återseende tills nästa gång slöjan lyfts och nya sanningar uppenbaras. Var vi gott mod og lev i harmoni med de uråldriga viskningarna. Mens Torbjørn svingte øksen mod træet, kendte han en ubehagelig kulde, selvom solen fortsat skinte. Han hørte en svag hvisken i vinden som en melodi, men han afviste det som fantasi. Da træet faldt, brød det ud en mærkelig storm. Grener rev sig løs fra bakken og raserede dele af tunet hans, og lynet slog ned i lågen, men uden at sætte den i brand. Det efterlod bare et uhyggeligt, brændt mærke formet som en ukendt rune. Den natten, da han endelig lad se, havde Torbjørn en frygtelig drøm. Han så skovfru stå over ham, ikke med sit vanlige forlokkende smil, men med øjne fyldt af en dyb, gammel sorg og advarsel. Hun pegte mod den brændte rune på lågen og sagde, den, som vanægger det gamle, vil miste det nye. Morgenen efter var Torbjørns bedste trækokse borte, og hele årets avling, som han havde været så stolt af, viste sig at være angrebet af skadedyr. Han forstod da, at han havde brudt en hellig pagt. Han rejste et nyt offersted ved roten af det fælte træet, og for resten af sit liv udførte han ritualene med dybeste respekt. Han fik aldrig tilbage sin okse, men den påfølgende våren var åkeren hans igen frugtbar. Historien om Torbjørn og skovfrøer tjener som en påmindelse om, at naturen er en mægtig kraft, som kræver respekt, specielt på en dag som høstens hvisken, når grænserne mellem verdener er så skøre. Lad os nu snakke om tegn på skæbne. De varslende og tegnene, som kan give dig indsigt i, hvad fremtiden bærer i se på denne dagen. Folkets varetegn, forudsigelser om vejr og høst. 1. Kald vind fra nord. Hvis vinden blåser kølig fra nord den 2. september, er det et sikkert tegn på, at vinteren vil blive lang, hard og snørig. Gamle bondereglene siger, at vinden på denne dagen sætter standarden for de kommende månederne. Forklaringen er, at Norden er hjemmet til is og kulde, og dets pust på høstens hvisken varsler dens tidlige ankomst og dominans. 2. Dette var et tegn på, at jern tiltrækker jern, og kniven som et redskab ofte brugt af mænd, varslet om maskulint selskab. 3. Søle på tærskelen. Trykker du uforvarende søle ind på dørstokken, specielt fra en utmark, kan det betyde, at du bærer ind uflaks eller sygdom. Tærskelen er grænsen mellem det trygge og det ukendte, og urenheder, der kunne forstyrre husholdningens balance. 4. Finder en glemt mønt. Finde en mønt, du ikke vidste, du havde, for eksempel i en gammel lomme eller under en sten, er et varsel om uventet økonomisk gevinst eller en mulighed, som åbner sig. Denne mønten blev sat på som en gave fra de gode vættene, et tegn på, at de så din flid. 5. Spiller salt. Søler du salt på denne dagen, blev det regnet som et varsel om krangel eller uenighed i familien. Salt var dyrebart og symboliserede bevaring og venskab, og kaste det bort var at kaste bort harmoni. Drømmer i nattens slør, hvor skæbnen forsøger at fortælle dig. Drømmer på høstens hvisken er specielt kraftfulde og symboltunge, da grænsen mellem verdener er tyndest. Vær nøje med at huske detaljerne. Flyr du i drømmene? Dette symboliserer frihed, uafhængighed og et ønske om at slippe under begrænsninger. Det kan også betyde, at du vil overvinde udfordringer og opnå dine mål. Hvis du flyr højt og frit, varsler det succes og selvtillid. Hvis du slitter med at holde dig i luften, kan det pege på usikkerhed eller frygt. Vand i drømmen. Vand reflekterer dine følelser og underbevidsthed. Klart rolig vand indikerer indre ro og klarhed, mens stormfuldt eller grumsede vand kan betyde emotionel uro, konflikter eller ubehagelige overraskelser. Dybdevandet kan symbolisere skjulte følelser eller en rejse ind i det ukendte. Dyr i drømmen. Dyr har dybe symbolske betydninger i norsk folklore. Bjørn. Styrke, mod, beskyttelse, men også isolation. En sovende bjørn kan betyde vildende potential. En sindt bjørn, en trussel. Anorhøsa. Hvad du trænger. Nogen friske rovnegrener. Rovne er et helligt træ med stærke beskyttende egenskaber i norsk folklore. En liten pose med grovt salt og en rød tråd. Når og hvordan? Et af mørkets frembrud, men før du leger dig. Fæst rovnegrenene over hoveddøren og vinduerne med den røde tråden. Strø en tynd stribe med salt langs alle dørterskler og vindueskarmer fra indsiden af huset. Mens du gør dette, visualiser et lysende skjold rundt hjemmet dit og sig: Rundens kraft, saltets vagt, beskyt mit hus og min pagt. Ingen ondsind kan krydse denne tærskel, intet ondt kan skade. Etter ritualet.
Lad ronjegrenen hænge til de visner helt, og fejser bort saltet utendørs, væk fra huset og sig tak for beskyttelsen. 3. Vintervarsling fra dyrene. Dette er en tradition for at lytte til naturens egen spådom for den kommende vinteren. Mål. At få indsigt i, hvor mild eller hard vinteren bliver, baseret på naturens egne tegn. Hvad du trænger. Ingenting andet end dine egne øjne og ører og en stille stund ude i naturen. Når og hvordan i løbet af dagen brug tid utendørs, observer dyrene nøje, er ekorn og andre gnager uvanligt travle med åhamstre, bygger fuglene tættere rejer eller spiser de uvanlige myge. Har bjørnen begyndt at forberede sig på dvalen tidligere end vanligt? Jo travlere dyrene er med at forberede sig, jo strengere vinter forventes. Hvis insekterne fortsætter aktive og fuglene spiser roligt, kan det varsle en mildere vinter. Et af ritualet. Brug observationerne til at vejlede dine egne forberedelser, enten det er at samle mere ved eller forberede varmere klæder. 4. Tak for solens lys. En stille bekræftelse af taknemmelighed for lyset, som ebber ud. Mål. At udtrykke taknemmelighed for sommerens lys og varme, og acceptere den kommende mørketiden med et åbent hjerte. Hvad du trænger. Et helvede stearinlys og fyrstikker. Mystisk årsag og konsekvens. Plystring kan tiltrække sig uønsket opmærksomhed fra de underjordiske, specielt nisser eller hulrer, som kan mislike lyden eller tolke det som en invitation til at ligge på farlige måder. Det kunne bedre føre til, at du blev forhekset, forsvandt sporløst eller påkaldte en ulykke. Stilhed og respekt er nøglen i naturen på denne dagen. 9. Ikke forstyrre gamle gravhaver eller andre hellige steder. Mystisk årsag og konsekvens. Disse stederne er hvilestederne for forfædre eller hjem for mægtige ånder, og forstyrre dem på en dag, der sløret er tyndt, er at påkalde deres vrede. Dette kunne resultere i uforklarlige sygdomme, ulykker for dig og din familie, eller at blive hjemsøgt af de døde. Respekt for det gamle og det hellige er afgørende. 10. Ikke klip håret eller neglene unødvendigt. Mystisk årsag og konsekvens. Hår og negler blev anset som bærere af din livskraft og forbindelse til jorden. At klippe dem for mye på denne dag kunne symbolsk svække din livskraft, gøre dig mere sårbar for sygdom og bryde din forbindelse til de beskyttende jordenergierne. Man skulle undgå at klippe væk sin egen kraft, når naturen selv trak sig tilbage. Mine venner, høstens af visken er en dag med dyb respekt og varsomhed. Ved at lytte til de ældgamle visdommene, hedder naturens cyklus og undgå de dybe forbudne, kan du navigere gennem denne magiske overgang med visdom og sikre, at du og dine er beskyttet i tiden, som kommer. Måtte dine veje være lyse, og din sjæl fyldt med fred. Indtil næste gang, vær tryg og lyt til visken fra verden rundt dig. Man søgte trøst og styrke i troen, når naturens kræfter virkede overvældende. Man takkede for de gaver, jorden havde givet, og bad om, at forrådet måtte række. Men under overfladen af de kristne bønner levede de ældgamle, hedenske rødder stærkt. For den jævne bonde var jorden ikke blot jord, den var levende. Den var beboet af vætter, landånder og underjordiske, der vogtede over marker, huse og dyr. Den 2. september, som en overgangsdag, var disse vætters aktivitet særlig mærkbar. Man mente, at de nu begyndte at trække sig tilbage til deres skjulesteder, men ikke uden at efterlade spor og tegn for dem, der vidste, hvordan man tydede dem. Det var en dag, hvor man skulle vise særlig respekt for naturen, for skoven, for vandet og ikke mindst for de afhøstede marker, for ikke at fornærme disse vætter og derved pådrage sig ulykke. Man forstod, at man var en del af en større cyklus, og at ens skæbne var tæt forbundet med, hvordan man behandlede den jord, man levede af. I hjertet af høstens tid opstod legender, historier, der bandt folk sammen med den jord, de dyrkede, og de usynlige kræfter, de ærede. En sådan legende, visker gamle ej og raslende løv, handler om høstvætterne, markens tavse vogtere. Disse vætter var ikke en enkelt skikkelse, men en samling af ældgamle jordbundne ånder, der boede i markens muld, i de store sten langs vejene og i de dunkle kroge af laderne. De var jordens åndedræt, og deres velvilje var afgørende for en rig høst og en mild vinter. Hvert år, når septembermånen begyndte sin vandring over himlen, og høstarbejdet nåede sit klimaks, vågnede høstvætterne til fuld bevidsthed. De bevægede sig usynligt blandt arbejderne, overvågede hvert et kornstrå, der blev skåret, hver en nej, der blev bundet.
De lyttede til latteren fra høstfolkene, men også til de støn, der kom fra udmattelse, og til de ord, der blev udvekslet. Men den dag september var en særlig dag for høstvætterne. Stenes fest, hvis planter, der normalt blomstrede tidligere stadig stod i fuldt flor, tydede det på, at efteråret ville strække sig længere end normalt, og at kulden ikke ville komme pludseligt. Bøger hjem. Hvis en billedramme falder ned fra væggen uden grund, der er det et forvarsel om sygdom eller store forandringer i husstanden. Man mente, at vætterne eller husånderne forsøgte at advare beboerne mod kommende ulykker ved at manipulere med genstande i hjemmet. Det krævede øjeblikkelig opmærksomhed og refleksion over ens livsfølelse. Brister brødet under bagningen på denne dag, der var så det uforudsete udgifter eller økonomisk knaphed. Brød var livets symbol, og et bristet brød betød en brudt velstand. Det var et tegn på, at man skulle være særlig forsigtig med sine penge og ressourcer i den kommende tid. Finder du en mønt på jorden, der er det et tegn på uventet gevinst, men den må ikke bruges med det samme. Mønten skulle bæres i lommen i mindst 3 dage, før den måtte bruges, for at dens positive energi kunne manifesteres. Brugte man den med det samme, ville heldet flygte lige så hurtigt, som det kom. Hvis et redskab, især et høstredskab, går i stykker uden åbenbar grund, der betyder det, at der er en vigtig opgave, der endnu ikke er fuldført, eller at en vigtig ressource vil mangle. Dette var en påmindelse om at færdiggøre høstarbejdet og tjekke alle lager. Sov du på skæbnens høstdag, at drømmene ikke blot fantasier, de er vinduer til fremtiden. Drømme om korn eller høst. Hvis kornet var modent og rigeligt, varslede det velstand og overflod. Råddent eller spildt korn betød derimod tab, fattigdom eller en spildt chance. Drømme om træer uden blade, og symboliserede afslutningen på en cyklus, tab eller sorg. Men hvis nye skud var synlige, tydede det på håb og en ny begyndelse efter en svær periode. Nu til de traditioner og ritualer, der bandt mennesker sammen med naturens og åndernes verden på skæbnens høstdag. Handlinger, der var afgørende for at sikre lykke og overflod i den kommende tid. 1. Høstoffer til vætterne. Formål. At vise taknemmelighed over for jordens og markens vætter for en rig høst, og at sikre deres velvilje og beskyttelse for den kommende vinter. Man ville blidgøre dem for at undgå uheld og sygdom. Hvad skal bruges? En lille skål med mælk, gerne nymalkt. Et stykke friskbagt rugbrød uden skorpe. Et par kornaks fra den bedste del af høsten. Hvornår og hvordan? Ved solnedgang på skæbnens høstdag. Tag ofrene ud til kanten af den afhøstede mark, eller tag ved laden, hvor vætterne menes at bo. Placer skålen med mælk og brødet forsigtigt på jorden, og læg kornaksene ved siden af. Sig en stille taksigelse. Tak i gode vætter for jeres arbejde og gaver. Velsign vort hjem og beskyt os mod ondt. Modtag dette er bødighed. Efter sjæl i ritualet, forlad stedet i stilhed uden at se dig tilbage. Ofrene skulle blive liggende natten over, og man måtte ikke fjerne dem næste morgen. De skulle overgives til naturen og vætterne. Husholdningens vinterrens. Bøgiskom. Formål. Ikke kun praktisk rengøring, men en rituel handling for at rense hjemmet for gammel, stagnerende energi fra sommeren og forberede det på vinterens indre liv. At skabe plads for ny energi og velstand. Bøs. Hvad skal bruges? Rent vand, sæbe, enebærrøgelse eller tørret enebærkviste. En frisk kost, eventuelt salt. Hvornår og hvordan han gennem hele dagen. Start med at rydde ud i spisekammeret og kælderen. Kaste alt gammelt og rådent ud. Ikke blot fysisk, men også symbolsk. Vask gulve og overflader grundigt. Derefter, mens solen stadig er oppe, tænd enebærrøgelsen og lad røgen fylde alle rum, især kroge og hjørner, for at drive dårlig energi ud. Måtte jeres egen høst være rig, og måtte jeres hjem være velsignet med fred og velstand. På gensyn, næste gang vi dykker ned i det ukendte. Iman